Välkommen till Vapnö kyrka och helgmålsbön inför den sjätte söndagen i trefaldighet med temat efterföljelse. Och vi ska börja den här helgmålsbönen med att sjunga en psalm, psalm 650. Morgondagens evangelium är hämtat ifrån Lukas. När tiden var inne för hans upptagande till himlen vände Jesus sina steg mot Jerusalem och han skickade budbärare före sig. De gav sig av och gick in i en samarisk by för att förbereda hans ankomst. Men man ville inte ta emot honom eftersom han hade vänt sina steg mot Jerusalem. Då sa hans lärjungar Jakob och Johannes: Herre, ska vi kalla ner eld från himlen som förgör dem? Men han vände sig om och tillrättavisade dem och de fortsatte till en annan by. När de kom vandrade på vägen sa en man till honom: Jag ska följa dig vart än du går. Jesus svarade: Rävarna har lyor och himlens fåglar har bon, men människosonen har inget ställe där han kan vila sitt huvud. Till en annan sa han: Följ mig. Men mannen svarade: Herre, låt mig först gå och begrava min far. Då sa Jesus: Låt de döda begrava sina döda, men gå själv och förkunna Guds rike. En annan man sade: Jag ska följa dig, Herre, men låt mig först ta farväl av dem där hemma. Jesus svarade: Den som ser sig om när han har satt sin hand till plogen, han passar inte för Guds rike.
Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Min första tanke efter den här texten blir: ska man inte ens hinna med en begravning? Måste man slitas upp och ifrån i all hast när det gäller efterföljelse? Men om jag tolkar texten symboliskt så förstår jag bättre. Då påminns jag om hur svårt det kan vara för mig att lämna det som har varit smärtsamt i mitt liv bakom mig. Man ska inte bosätta sig i det förflutna, tänker jag mig höra Jesus säga. Om jag alltid dröjer på steget framåt, tvekar och ser mig om, så kommer jag ju inte loss ur det som har varit. Men det är svårt. Det är inte enkelt att lämna sin historia till historien. Inte ens det som fanns nära Jesus tyckte det var enkelt. Först så krävs det ju ett beslut. Och här hjälper det att be med den heliga Birgittas bön som har följt mig och många andra och hjälpt i svåra beslut. Visa mig vägen, Herre, och gör mig villig att vandra den. Visa mig vägen, Herre, och gör mig villig att vandra den. Sedan kan jag andas in djupt, ta steget, om än försiktigt, och röra mig framåt i det som jag är ämnad att bli kallad till. Att följa Kristus så länge jag lever. En annan sak är att jag behöver lära mig att oftare befinna mig i hjärtats närvaro, i bönen och i alla möten, som Jesus också gjorde. Lyssna och lyssna igen. Känna med. Visa omtanke och omsorg, mest utan ord. Tala hjärtats språk, det sanna i både ord och i tanke. Och när jag sitter med dessa funderingar och tankar som jag skrev här om dagen, så kommer Psaltaren 23 till mig. Som en tröst, som en hjälp och som ett hopp. Herren är min herde. Ingenting ska fattas mig. Han låter mig vila på gröna ängar. Och han för mig till vatten där jag finner ro. Han ger mig ny kraft och han leder mig på rätta vägar, sitt namn till ära. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont, ty du är med mig. Din käpp och din stav gör mig trygg. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv. Och Herrens hus ska vara mitt hem så länge jag lever. Låt oss be. Evige Gud, du som möter oss med ömhet. Och du som är oss lika nära som en mor när hon sköter om sitt barn. Ge också åt oss den helighet som är barmhärtighet för hela världen. För Jesu Kristi skull. Amen. Ta så emot välsignelsen. Herre, välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Och så sjunger vi psalm 297.